Vad ska vi ha för Hej tema? allihopa och välkomna Hej! till streamen. Jag, hosten Johan, är här för att underhålla tillsammans med Kalle Bo, aka Sputnik. Hej! Ja, och Lelle. Välkomna, välkomna. Ska bara se så att streamen fungerar som den ska. Vi tänkte göra så här att vi vet inte vilket spel vi ska köra, så vi kommer snurra ett hjul. Så se upp för det. Se upp för hjulet. Se upp för hjulet. Alla får skriva ett varsitt spel i chatten. Ja. Chatten, skriv ett spel i chatten. Jag tänkte i Discord, men okej. Okej. Jag ska öppna streamen bara. Så. För att kontrollera så att jag läser allting som står, förstås. Skrivit något än? Du borde byta titeln, Johan. Japp, jag ska göra det. Japp, den fungerar jättebra. Ark skriver Lelle Ponken i chatten. Hej! Applaus för Lelle Ponken. Då... Har du lagt upp på din Instagram story, Johan? Nej, det har jag inte gjort. Ingen kollar min Instagram story. Den kommer upp där uppe. De är tvungna att kolla på den ifall de ska scrolla igenom allt. Det är inte den de klickar på, men de scrollar igenom den. Men kan vi inte spela för sin röst? Ja, skit i om någon ser oss. Men, jag har två spel också på hjulet. Kanske borde skriva någonting här i chatten, jag också. Nu passar det med det spelen du har i titeln. Ja. Vad kan jag lägga in då? Wow, okej. Okay. Någon har skrivit War Thunder i chatten. Vem var det? Det var jag. Oj! Så, spin the wheel! Eller hur man brukar säga. Wheel decide. Något sånt. Cousin Real! Okej. Okay. Modify wheel. Det blev Cousin Real. Okej, okay, tar vi. Ark. Kan det bli Ark? Kan det bli... Cuisine Royale, eller blir det War Thunder? Vilket blev det? Vilket blev det? Spin the wheel! Nu blir det intressant. Vart Ark? Nej! Ooh. Yeah! Det var mitt beslag! Men som det står i reglerna. Vänta. Snälla, kan vi inte köra något annat? Hörni. Det är kul när man väl kommit igång. Nej, det är skittråkigt. Men du kom aldrig igång, Carl. Jo, det du gömde dig från Johan och Elliot. Men hörni. Vi har inte läst regler. Nej, just det, har vi inte. Här, om ni kollar på streamen, så är det en mapp. Syns den? Det står i alla fall regler. Imorgon rock, Johan. Jajamensan. Hur som helst. Vi tar fram regler och sen läser vi. Och så står det i regler. Då står det, spinna... Jag får se till min brorsa hörs i bakgrunden någon gång.
Ajojo. Men lalla. I reglerna så står det spinna två gånger. Ja, vi kör. Oj. Vi kör. Ja. Snälla, så att alltså en chans och på andra chansen då blir det den i så fall tycker jag. Eller vi gör så här, vi spinnar tills någonting kommer två gånger i rad. Ja, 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 det är bra. Det är bra. Spinna, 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 spinna. Spin the wheel. Ark. Det blev ark igen. Skämtar du? Då kör vi ark. Woo. Men jag tror det så här. Jag skrev ju ark först. Jag skrev ark, Casino Royale och sen War Thunder. Så om vi ändrar plats på de här. Blir det annat då? Vi kan prova. Aha. Uh-huh. Nu är det War Thunder först. Och det blev War Thunder. Nej, det är obviously det är så dålig. Ja, det är så dålig. Okej, okay, vi byter. Det där kan ju inte vara coincidence. Så vi tar det här random name picker. Ooh. Okej, okay, då skriver vi in. Samma namn två gånger här också. Ja, så kan vi göra. Mm. Vadå så kan vi göra? Vi har redan bestämt att vi skulle göra så. Nej, det glömde jag. Jag hörde inte det hände heller. Så. War Thunder. Nej, men det var det vi körde förut. Det var därför det inte blev Ork. Jaha. Oj, det missade jag. Jag helt. Casino Royale. Sen Ark igen. Men jag kommer snart. War Thunder. Och Casino Royale. Spin that wheel! Blir det då? Det blir, blir, blir! Casino Royale! Casino Royale! Holy shit vad den här då! Ja, andra spinnet. Då tar vi bort den. Det blir Casino Royale igen! Va? Ja, du kollar på streamen, jag trodde också det först, men det är en delay. Okej, okay, spin the wheel! Sorry? Vad blir det nu då? Vad fick du på andra spinnet? Hallå? War Thunder! Okej, okay, så vi har fått Casino Royale, War Thunder och sen har vi fått... Ingenting. Okej. Okay. Okej, okay, nu kommer tredje spinnet. Oh. Spin the wheel! Om det blir Ark nu så är det spännande. War Thunder! Ja, vi kör War Thunder. Vi kör War Thunder! Vi kör ranker. Okej, okay, då kör vi War Thunder. Ja! Ja, jag kommer alldeles strax hörni. Starta ingen match utan mig. Nej. Till och med Johan är låg rank för mig. Jag menar, Johan är till och med låg rank för mig. Så blir det. Va? Först till och med Johan är låg rank för mig, men inte till och med för, alltså. Vad säger du? Okej, under tiden vi fixar, under tiden vi väntar på det där så går jag in och ändrar lite i YouTube-saken här. Så vi går in på your videos. Manus startar. Karl, man hör dig nysa. Eller snyta. Haha. Är det så? Edita, vad gör du? War Thunder. En härlig sommarkväll. Bara för det, jag måste gå och öppna fönstret. Sådär, och sen utropstecken. Med gardinerna. Den blomman. Try reconnecting. Och förresten Carl, nu öppnar jag War Thunder genom Steam här. Jag har ingen aning om, jag har typ så här två ikoner på hemskärmen. Så jag vet inte vilken av dem som är vilken. Och det är därför jag inte vet vilken jag tar när jag går in.
Jaha, det är därför det är två olika. Det antar jag var typ det jag kom fram till när jag tog och klickade på någon idag. Ja, jag är inne på mitt andra konto nu. Jag har ingenting här. Jaha. Whoops. Hur är för att logga ut då? Stäng ner bara. Så borde det fixa sig. Och vad är grejen med att det alltid öppnar upp Oculus? Det förstår jag inte. Åh nej, nu öppnar den i VR. What? Okej, eller det var inte så att den ena är nog VR och den andra är vanligt, tror jag. Så om du vill ha det i Steam så öppnar det genom Steam kanske. Det är not secure att spara password. Det var det någon ska göra när de kommer åt min dator egentligen. Först de gör att gå in på Warpland. Ja, men det är ju så. Man brukar ju dra den här, vad är längst in i kassavalvet? Får jag fylla på vatten bara? Lite vatten bara. Ja. Men Lella, har du hört den här, vad är längst in i kassavalvet? Nej. Du vet, ju längre in desto more precious är det. Jaha. Ja, men det var inte impressive. Ja, men då kan du tänka dig ungen din, tvåa såklart. Och vad är då längst in i kassavalvet? Vad sa du? Ungen din, din unge, han är ju längst in. Nej, näst längst in menar jag. Näst längst in, ja, såklart. Och vad är längst in? Längst in datorn? Nej. VR-headsetet? Nej. Det är lösenordet till ditt War Thunder-konto. Ja, såklart. Ja. War Thunder sa ju nyss det till mig. Men ja, men exakt. Du glömde det väldigt fort dock. Lelle, vet du hur man runnar War Thunder i annat än i VR? Ja, du måste ta ur VR-headsetet. Det har jag behövt göra i alla fall. Nej. Men jag lyckas inte komma in på mitt nya konto. Okej, stream, jag vet att ni kommer sakna mig. Men jag är snart tillbaka. Hej stream, jag är tillbaka. Jag hoppas ni kunde hålla nej. Nej, jag råkade dra ur min main skärm. snart tillbaka. Det blev snabbt. Yep. Stream, hör ni mig fortfarande? Eller? Hej Lilla. Allt. Och vänta, jag måste reconnecta, men inte jag. Jag måste reconnecta till streamen och säga vad som hände. Han streamar nu i alla fall. Nej, inte nu längre. Eller jo, nu är jag tillbaka. Hej streamen. Visst är jag på streamen igen här nu. Okej. Okay. Så det är dags för ja. Not. Ja. Ja, oh, men skit, ja, ni ser inte mig. Vänta. Det här gick ju åt skogen. Vill ni, har ni startat en match? Ja, hej. Nej. Nu syns jag. Hej. Okej, okay, perfekt. Nu har vi tillbaka till normalt. Okej. Okay. Så här, story time. Det var nämligen så här.
Vi skulle, för er som var här innan accidenten, ni såg kanske vad som hände. Men det som hände var att jag skulle dra ur mitt, vad är det heter, mitt VR-headset. För att annars startas War Thunder i VR. Så jag går ner under min dator och ska dra ut den. Jag drar ut fel USB och fel kabel. Så jag drar ur min mus och min main-skärm istället för USB:n till VR-headsetet och DisplayPorten till VR-headsetet. Och sen går jag upp och inser, shit, jag kan inte röra musen och min skärm är dragen. Men det jag inte märker är att jag drog ut Ethernet-kabeln också. Så jag skulle dra ur VR-headsetet men drar ur allting annat. Johan, ja. Ett tips är att om du skulle lägga ut på din store att du streamar, då kanske det skulle vara någon som lyssnade på det du säger nu. Just det nu hade är de tre kunnat... tittarna när du har det här. Lelleponken, Sputnik Olsson och Johan Lundblad. Hur kan du se det? Ja, det är de tre som har skrivit i chatten. Så jag bara gissar att det är de tre som kollar. Jag tänkte, vad har du för information på hand? Hör du min lilla storytime, Carl? Ja, när du öppnar War Thunder så öppnas det VR också. Men hur stämmer man av det? Ja, det var ju inte allt. Det stämmer mig skitmycket. Det händer mig hela tiden när jag kör Roblox, vilket spel som jag inte kör längre. Men när jag kör det, vilket jag inte gör, då startar allt. Vad säger du? När du kör Roblox, vilket du inte kör? Ja, jag kör ju självklart inte det spelet. Det är för... Vad, jag kör Roblox? Men... Nej, det gör vi inte, Johan. Det är för sådana som Carl. Nej, nu kraschade mitt vän. Alltså, vad händer? Alltså... Det här War Thunder är... Nej, nu tar vi minimum, vänta här. Oj, mitt grafikkort var för bra för att köra lägsta grafiken. Jag kunde inte. Det är ganska sjukt. Märkte du att Ark körde på skitlåga settings automatiskt? Jo, det märkte. Det stod att normal var för typ ett var GTX 990 eller vad är det för kort där. 170, jag kommer inte ihåg. Nej, jag minns inte heller. Alltså, vilka har sådana kort längre? Det är nog ganska vanligt. Vilka? Jag tror Albin är så uppgraderade från och sånt. Det skulle uppgradera nu. Ja. Men annat än han vet jag ingen som har det. Ja, det vet inte jättemånga. Men vi kanske, man kan gå in på Steams hemsida och hitta statistik. Kan man göra det? Ja, men alltså. Det är ganska episkt. Det är skitbra. Okej. Okay. Nej, mitt crashar hela tiden. Mitt spel crashar hela tiden. Vad händer? Nej. Vad är felet? Jag fick ingen crash report heller. Har du kryssar du ner Oculus när det startar? Ja. Gör inte det, då kraschar det för mig. Ah. Okej. Okay. Ja, det stängs av för mig då också. Hörrni, story time. Nej. Om man sänger ner Oculus så kraschar det War Thunder. Och om det är någon som kollar så bryr de sig säkert inte, så det är lönlöst. Nej, det var en 5 sekunders story time. Om de kollar bryr de sig alldeles för mycket om Johan Carl, så jag... Jag vill höra. Det är sant, det är sant. Okej, nu är vi äntligen inne. Så lägg upp på din story nu, så att det inte bara är sådana som kollar. Men de som kommer kolla på min story är ju typ ingen. Men jo. För du vet när man kollar på, eller lägg upp på Instagram då. För när man kollar på Instagram och du trycker, då kommer det igenom allas, oavsett om du vill eller inte. Alltså. Så vill du inte snabbspola dig genom alla, men då är du stupidity. Och så är ju alla, jag lovar dig.
Det enda man stannar för att kolla på i stories, det är livestreams på Instagram. Nej. Där. Jo. Nej. Jag tror det är så. Men det är inte. Du, jag skulle kunna köra VR med webcam. Lägg upp på Instagram, Johan. Eller gör du också. Nej. Alltså, jag vill inte lägga upp. Jag kommer få för många tittare. För Johans. Johan får lägga upp på sin. Oh ja. På sin stream. Men jag kommer få för många tittare. Det doubtar jag rätt mycket. Sorry, för Johan. Jag försöker vara lite trevlig här. Hur ska ni vara trevlig? Johan blir stressad om någon, en person skulle komma in i 5 minuter. Det blir jobbigt för honom. Jag är en sån. Om du inte vill att folk ska titta. Jag är bara byggd alltså, så. Enda alldeles att vi kollar på gamla streams, Johan, det är för att höra Karls röst. Och det kommer inte vara kul längre om 2 år. Nu jag skiter i det. Jag tycker det är roligt att vara. Eller jag tycker det är roligt att sitta och kolla på gamla streams. Nej, det gör jag inte. Bara att du får den idén är ju skum. Du sa nyss att du tyckte det var kul att kolla. Ja, men vadå? Om 6000 år kanske. Nej, men jag tänkte komma till det att det roligaste är att man tar upp YouTubes serverutrymme. Va? Okej. Nej, inte kul på det sättet. Du skrattade på fjäset. Men, är ni inne eller? Det är War Thunder. Japp. Men jag tror att om det är någon som kommer in och kollar, kan vi inte köra Casino Royale? Nej, vi kör War Thunder, det är mycket roligare. Har du ens kört Casino Royale? Ja. Vi körde det med en. Minns du inte det? Kommer inte ihåg när vi körde i och teleportera oss genom dessen. Och hur gjorde det? Ja. Oj. Men Carl. Då började du köpa massa skit i spel och då. Ska vi köra eller? Jag har. Eller jag behöver ditt konto. Nej, jag behöver ditt konto. Okej, okay, Johan Lundblad i ett ord. Kommer du, Carl? Ja. Jag är på väg. Jag har invitat båda er två. Jag berättade för Ida att du streamar. Ah! Woo! Hon är inte inne, men... Ida, kom in. Ida! Kom in! Ida. Men vi måste in fort, Carl! In fort på match, så att vi... Så tiden inte lämnas vårt. Nej, alltså när hon kommer in, du ska sprängas och du ska... Nu kommer någon in, nu kommer någon in. Oj, någon kom in. Hej Ida! Hej person, hej Ida. Hej Ida. Jag hoppas det är Ida. Ida kom. Eller nej, jag hoppas inte Ida, för då kommer Ida sen komma in och bli 4. Ja. Vi hoppas inte att det är jag Ida. Jag hoppas det inte är Ida. Men vi hoppas ändå att Ida... Ja. Kommer in sen. Om du inte Ida, kan du be Ida att komma in snart? Ja. Lyssna. Om vi ska ha kvar någon i streamen så är det inte så jättesmart att skrika personens namn i streamen. Okej, Ida. Vi ska krascha
airplanes här snart. Men nej. Tittare som vi inte vet namnet på. Ja, exakt. Blink. Säg om det alltså. Vi kommer krascha airplanes, tittare vi inte vet namnet på. Du ska inte invita oss, Johan. Jag har invitat dig. Men jag har inte fått någon invite. Jag har fått en invite. Shit, jag såg inte den. Johan, jag gör något som Lelle får göra det nu. Japp. Johan har redan joinat mig här. Nej. Jag hoppas inte du lämnar det, Carl. Nej, jag är fortfarande i samma skåd. Ja, bra. Och du joinade, Johan, Lelle. Ida, om du är här, skriv någonting i chatten så vet vi att du är här. Nej, jag menar alla tittare. Skriv någonting i chatten. Det är inkluderat mig. Åh nej. Jag har skrivit mest av alla. Okej, okay, ready. Nu kör vi. Sugare. Bra, Carl. Jag frågade henne om det var hon som var inne och kollade. Vad sa hon? Hon har inte svarat. Hon är upptagen. Med vad, må ni tro? Jag frågade henne för fem sekunder sedan, Johan. Ja. Chilla, Gunilla. Carl, vad väntar vi på? Ja, vad i hela friden väntar vi på? Alltså, du håller uppe hela streamen, Johan. Eller, Carl menar jag. Ja. Jag är redo. Hela... Sputnik Olsson har kommenterat hela... sugare. Han hatar dig. Han hatar dig, Carl. Fast jag är redo. Ja, jag är inte. Oj. Nu är du redo. Vem den är inne? Eller Carl, kollade du på streamen? Flygplan. Carl, kollade du på streamen? Lella, du. Du måste välja flygplan. Jag har airplanes. Visst kollar Carl på streamen? Och du, Lella? Nej, men en Sputnik Olsson har kommenterat sugare. Men kollade du på streamen? Jag kollar på streamen. Ja, men då är det vi tre som kollar på streamen. Då var det bara Carl som gick in och kom tillbaka. Eller gick ut och kom tillbaka. Okej, då får du lägga upp på Instagram, Johan. Nej, du. Du blev rosterad. Carl. Nej, Carl i chatten tänkte jag säga. Nej, Sputnik Olsson. Sputnik Olsson i chatten. Du blev rosterad. Men det betyder inte att du ska lämna. Nej. Det är bara en att stanna kvar så att du kan rostera tillbaka. Exakt. Det är en rostering battle här på Agondes. Det är så det heter. Barbord, styrbord. Och nu när vi kommer in här så ska jag ta en thumbnail. Det är det bästa game-modet. Nej, pansarvagn är bättre. Jag syftar på i flygplan när man ska hålla på att skjuta ner alla andra. Ja, jag kommer gå för alla för dem på marken. Okej. Johan, du skulle kunna landa här. Varför skulle han vilja landa? Varför säger du det? Nej, det är så vi vinner. Jaha, ja, vinner vi genom att landa? Genom att ta över den där en viss tid. Men det där, nu har vi en screenshot. Det är i luften här. Haha, ja, det är där nere. Jag förstår inte, vad är det vi ska göra? Skjut ner de andra och landa.
Och landa? Ja, tydligen. Ah, Johan, hjälp, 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 hjälp. Jag är full on strid, ja. Ja, men du jagade. Du hade kunnat lämna, fast du hade inte hunnit. Jag dog samtidigt som jag skulle hjälp. Ja. Men... jag brinner eller? Jag dog. Oj. Så fort du ville ha hjälp så dog jag. Oj, oj, oj. Tittarna är... De är lite besvikna. Besvikna. Jo. Vad fan kräsna är det? Helt korrekt ord. Ja, det är de faktiskt. Jag, mannen som aldrig kör det här spelet, är dålig. And they hate me for it. Det borde de. Ja, jag håller med. Jag kände att jag var kliven i chatten. Nej, nej, det är Sputnik Olsson. Da. Fast det heter jag också i... Vet du det? Vet du det? I USA så är nästan, vet du det? Discord. Fast i Discord heter det bara Sputnik, inte Sputnik Olsson. Nej, men jag har Sputnik som ett... Alltså Olsson som ett öppna. Ja, men det är bara en slump, det är bara en slump. Skit, när jag var dödad igen, jag tror inte jag har något plan kvar nu. Jag har bara två plan. Jep. Det där med att landa glömde jag helt. Jag lyckades landa, men då släppte de några bomber som fastnade i marken runt om och sen smällde. Åh nej. Jag hatar sticky bombs. Ja. Jag returnade to hang, ja. Nu har de tagit över igen. Nej, Johan, du ska inte returna. Nähä. Då sitter du bara där och väntar och du kan spectate oss istället. Nej, jag visste inte hur man gjorde. Jag var fast på mitt lik. Ja, men det försvinner efter typ 5 sekunder. Så, vänta bara nästa gång så kan du spectata. Jag suger på det här spelet. Okej. Men Johan, både du och jag har ju kört det här spelet längre än Carl har gjort. Jo, men... Men jag har kört det mer än... Vad spelar det för roll? Eller jag har kört Rust längre än majoriteten av... Vet du det? Basen, men det betyder inte att jag är bättre än alla andra. Nej, det sa jag inte, men jag tycker vi bara ska låta bli fokusera på detaljerna och bara fokusera på att... Johan och jag här har kört det längst, så att Johan borde... Inte. Har något problem? Ja. Och då körde vi en del. Oj, vad jag körde och inte förstod någonting. Jag bokstavligt talat spelade. Och jag hade ingen aning om vad man skulle göra. Jag bara letade efter ready och battle och play och saker. Och sen kom jag in på någon shop. Eller värld eller någonting. Och sen lyckades jag ta mig in på en server. Oj. Okej, under tiden jag väntar på er så ska jag och streamen kolla på månlandningen. Oh.
Det här är en originell YouTube-kanal. Du kan köra en reaction på månlandningen. Exakt. Och kan du ta månlandningen istället för intermission? Ja, men vad hela vi. Jag har bokstavligt talat musik och saker nu, eller? Som inte är copyrightad. Eller lever du? Jag har ingen aning. Men jag hoppas jag inte behöver använda den då. Nej, så kommer bli nedskjuten alldeles strax, för det är bara röda överallt här. Omringad. I'd like to know what those kids are kind of poo-pooing this thing. They're saying right at this moment. I'd like lever fortfarande Carl? Nej. Jag trodde att du sa nej, så jag returnade lite. Ja. Så kan jag returna på något sätt utan att... Ja, där. Det där säger jag. Vadå? Det är fantastiskt. Kan vi inte köra av Cousin Royale? Du måste köra några matcher, eller vad? Johan, ska jag vill se en Armstrong. Ja, skit i War Thunder. Men först lite månlandningen här bara. Vi kör Cousin Royale alltså. Då går jag ur det här och så laddar jag ner det under tiden. Ja, du, det var verkligen en fin månlandning det där, va? Måste jag verkligen säga. Jag längtar tills nästa. Då kör vi Casino Royale nu då. Eller vad säger ni streamen? Vill ni det? Yes, yes. Ja, oh, det är, vad heter de? Guanyi, något sånt där. Det där snigelgrejen. De har varit med och gjort Casino Royale också. Ja, de ja. Skit typ. Jag är snart tillbaka, men ni hinner kör under tiden ni spenderar för mig. Hejdå. Ja, hejdå. Åh, se! Nu gick det skitsnabbt! Det går brutalt snabbt i Cousin Royale. Ja, framförallt vid de här tiderna. Men sen du vet, rea 2-tiden, usch. Då tar jag skettna 600 år. 600 år, kan du tänka dig? Du har inte många som spelar på länge nu. Nej. 600 år, nej. Kommer in en person varje 100 år. Lutade inte det stora huset, Jan? Jag vet inte, jag lutade något hus. Vad är du inte? Jag har vapen och saker. Jag har bara inget... Jag har lite armor. Jag har en right leg armor. Men om mer än så inte. Trevligt. Och jag har okej, nu är jag sett. Förutom lite mer... Lite mer... Det är något här. Är det något där? Jag kommer. Ute vid slottmaskinen. Var ligger den? Mellan de två husen vi är med.
Ser du några? Nej. Där! Nej. Vad buske. Jag kan ha inbillat mig. Kan vara också. Ja, jag har sett. Ska vi dra eller? Eller behöver du mer saker? Jag har folk, jag har folk. Jag också är folk. Norr. Åh, det är folk här, det är folk här, det är folk här! Nej, jag dog! Shiten! Precis bara, åh, shit! Jag hoppade bara över väggen där som var de där. Skitna pessars. Och jag hörde bara fotsteg och gick och gömde mig. Ja, vi kör igen. Vad snabbt det går! 5 sekunder, sen är vi inne igen. Åh, det är en bunker! Det är bra. Det är riktigt trevligt där. Det här var inte så mycket. En ump! Vi byter, ja. Tog du umpen? Ja, vadå? Det var då fan också. Vill du byta? Till vad? En pistol. Nej. Går upp här. Är vi i cirkeln? Jajamensan. Kom i cirkeln. Vi kollar i de här gravarna först. Och just det. Fast luta inte så mycket du ser för att du har en ump nu. Och jag vet, men jag tar ju allting sen om du behöver så ger jag dig. Vad har du nu förresten? En pistol. En pistol? Okej, okay, då ska du få ett gevär här. Nej, jag kan, jag lutar slottmaskinen bort. Vadå, vi gör väl bara det? Oj, vänta. Oj, nu såg jag alla armor. Vänta. Tack då. Vad har du för armor nu? Jag har... ett axelskydd. Ja, perfekt. Du vill ha Musiman? Nej. Nej. Jag nöjer mig med pistolen just nu. Okej. Okay. Vill du ha något mer? Nej, jag behöver ingenting. Okej. Okay. Akta, det kan vara folk här. Kom igen. I'm on my way. Ja, vi drar upp hit. Var beredd. Om det skulle vara någon här. Åh, oh, det är folk i skogen. De gick till den andra bunken. Så då dit. De han går in innan du kommer ut, tror jag. Vi måste chilla. Ta lugnt. De lär ju luta nu, så jag tror det är bäst att vi bara springer dit direkt. De är där. Ser du dem? Jag startar nu, så jag är redo till mig. Fickan! Ska jag pusha in med min luger? Ja, gör det. Fickan, några gånger. Han är död. Den andra då, vad är han? Perfekt. Bara det armor, han hade bra grejer. Sen kniv är bra att ha. Och sen har jag värmar redan. Okej. Nej, han sniperade mig. Han är precis där.
kom i ryggen på mig. Sköta pissboy. Nej, någon... Nu tog han oss. Ja, synd. Kan man byta character efter att man valt? Oh ja, det tror jag. Della? Ja. Jag inviterar dig nu. Okej. Då kör vi. Ska jag köpa God of Thunder starter packet? Kostar 300 spänn. Nej. Jag tycker inte du ska köpa någonting i Nej. Fall. Förra gången så köpte du massa saker för några hundra och sen efter 2-3 veckor så hade vi slutat. Ungefär som i CS. Ja, du köpte allt. Oj. Visst är det att man spanar på ett ställe eller? Ja, så är det. Ja. Jag har helt glömt, är det man plockar upp på E eller hur? F. F. Kan man allting köra? Du behöver veta står. Är det bara i third person man kör? Både. Här skulle vi kunna kampa om vi inte vill dra någonstans av mer loot. Lilla, har du någon vapen? Nej. Han kommer att hitta. Ja, det är en slot machine här. Ja, det behöver du coins för. Jag tror inte du har några. Ja, någon sköt. Det var jag. Hur... Det är en liten hinder. Har någon lootat det där huset? Ja, det är lootat. Är det något kvar? Nej, men klart inte något kvar. Jag tänkte någon liten pistol eller något, för jag har ingenting. Jag har en pistol som jag kan göra, kom. Ja. Är det Johan, vi hoppar ut solen som vi kommer. Oj, jaha, jag trodde det var du som var nere. Let's get rolling. Det är det här. Tack. Vi är väldigt öppna här, så vi springer in typ så här mot buskarna här kanske. Jag tycker att vi tar bunkern vid Maisons. Bunkern vid Maisons? Bunken. Jag ser inte någon Maisons. Var ligger man? Ah, där nere! Ja. Är det en bunker där? Ja, den bunken. Ja, vi kan springa mot dit hållet, det här hållet åtminstone. Men så tar vi bunken vid, bara innanför, direkt innanför stormen. Ja, vi kan börja där. Vad vi ska till? Vilken lavar vi skulle mot? Jag följer bara efter oss. Var Maisons? Han sa från början. Och sen så såg jag att det fanns en bunker här. Exakt innanför stormen. Jaha, är det de där orange? Eller typ orange här? De gula plupparna typ. Ja. Lella, här uppe finns det skit. Ja, jag har någon... Här finns det här. Hund och sånt. Här finns det ett trevligt sniper, Lella. Oh. Jag har en ärma här. Jag har ingen aning. Det är... Inte i värmen. Vad är det, luftwaffe? Det är en shotgun. Ja.
Trevligt. Shotguns gillar jag. Like and good. Johan, kom hit. Nej, Lelle, kom hit. Ja. Ta den här. Var det den jag markerade? Eller vad var det där? Nej, jag droppade. Lelle, ta upp magasinet. Så, perfekt. Okej. Okay. Mot stormen. Eller mot cirkeln, menar jag. Är det på vart? Ja, det är på tab. Vänta, jag ska bara sätta bort. Oops. Vi sticker mot punken då. Johan, kom. Yes. Kan någon påminna mig sen om att binda om Steams grej? För att jag har den på shift tab nu, så jag kan inte springa upp på inventory typ något spel. Ja, ah, det borde jag också göra. Ja, ner i trashen, säger man. Vad säger man? Trenchen. Fan av den här bunken. Nej, det här var inte trenches. Det här var bara vägar som var gjorda av flera. Ja, fan nu. Sen Nimbus. Okej. Ingen inom synhåll. Jag tycker vi sticker till bunken där borta. Uppe på typ kullen. Ja. Vilken bunker är där borta? Hitåt. Där. Okej. Där borta. Okej, de faktiskt är stående borta. Var lite bra varsamma. Kan på något sätt sluta sikta och börja springa? Du slutar sikta? Men att den typ går. När jag har vapnet så vill den ha vapnet uppe ett tag innan den börjar springa. Jaha. Skönt. Jo. Buttocks protection. Eller kommer jag hit och ta buttocks? Vart ska man upp då? Eller, hoppar bara. Ja, ah, här. Oj. Och lämna hoppskola här. Det duger. Då sticker vi upp till den här bunkern då först, tycker jag. Kan vi inte scouta området lite innan vi springer dit? Okej, jag ser inga. Vi kör. Ja, det gör vi. Jag håller koll på vänster. Någon håller koll höger. Alltså höger fram. Allt är helt svart i mitt skott. Wait. Här får vi ta det jättelugnt. Yes. Jag borde inte gå först, jag... just jag har shotgun, jag trodde det var ett sniper. Nu är det shotgun. Borde någon ha varit här i alla fall? Där går man ner. Nej, man gick upp. Ja, man gick bak. Nej, vi måste inte ta med honom. Ja. Eller kommer du? Ja. Men ska vi ha som en strategi att Karl, du kollar alltid höger framme och jag kollar vänster framme. Så har vi lite koll på vår omgivning. Sure. Vi går upp i den här bunken kanske, på vägen dit. Hörrni, Lelle, vill du ha, är det någon, Johan, vill du ha en submachine gun? Oh du, det hade jag typ behövt. Jag vet inte, nej, jag har ju shotgun i och för sig. Jag kanske kan klara mig med den. Okej, men, ja, skitsamma. Jag går in här. Behöver du mer saker där? Det är grejer här inne, armor och sånt. Det är armor, eller vad säger jag, det är faktiskt inte luger. Um.
Jag bytte mitt sniper mot en... Eller nej förresten, var hela sniper, varför bytte jag ut den? Oh, folk är nära här hörni. Alltså jag tycker nästan att vi kampar här lite. Vi är utanför. Jag tycker faktiskt att vi kampar lite med våra, med, för att vi har ju så här automatvapen här uppe ju. Men vi är utanför stormen. Om en minut så... Tills den kommer. Ja, men vad ska vi göra dit? Alltså ingen kommer hit. Vore det inte bättre att försöka ta sig in och hitta något ställe först? Ja men exakt, så tycker jag. Ja, vi kollar upp mot sydöst där. Eller nästan syd. Där skjuter de ifrån. Jag tycker att vi springer direkt syd. Ja. Nej, det ska vi inte göra. Nej, det gick upp det. Jag vet, men kan vi inte scouta längs det här kanten här bara? Om vi lägger oss här. Men, cruncher. Hur gör man för att lägga sig? Sätta. Som i Battlefield. Får den där bunka? Åh, det är folk där! Ska vi pusha? Nej, det tycker jag inte vi gör. Fickan! Ja, skjuter vi på dem? Om man får läge. Eller vi pushar då, du och jag. Jag sniperar. Fan, jag råkar ställa mig upp. Spring, Lelle. Ska jag springa? Spring. Okej. Okay. Nej, någon sniper mig! I huvudet. Spring, Lelle, spring. Spring här. Jag är till zigzag. Ja. Hej Lalla. Fan. Ja, jag är nere. Hej Lalla, de är precis där. De är där uppe. Jag tog en då. Ja, jag sa det. Syndigt. Alla döda va? Mm. Carl. Ja. Ska du inte köpa Shadow Master, Carl? Den muskliga är ju grabben. Jaha. Det skulle inte vara riktigt coolt då, Carl. Vilken? Shadow Master. Lelle. Vem är det då? Mm. Han har Thor. Han har karaktären Thor. Ja, och med Shadow Master så får han en hammare. Thor har en hammare. Har man med en hammare i sättet? Han kan till och med åka upp i luften och slå ner som en blixtgud. Det låter lite pay to win. Är du säker på det? Yep. Nej, men, ja, men det är så här. Jag köpte den här karaktären. Och då kan jag göra så, om man får kills. Medan alla vanliga karaktärer blir typ beast mode, så ni blir tål jättemycket skott och ni springer på typ alla fyra och basically slår i era enemies. Peter cool. Det är lite pay to win i spelet. Nej, det skulle jag inte säga. Det är så lite så det märks. Det är pay to cool. Okej. Det är så lite så det märks knappt. Ja. Vad man kan food till får man upp. Man det är det man healar med. Ja. Vad jättelite saker det här. Är det bara jag? Är det blåa stämmen eller vad är det? Blåa stämmen. Johan, jag har redan lootat, det fanns ingenting här förutom en pistol och ett automatvapen. Är det någon som har två gevär? Jag har pistol du kan få. Nej, jag har pistol redan, så det är lugnt. Men är det någon som har två gevär, Lella? Har du två? Nej, jag har ett automatvapen och en pistol. Ja, då får vi... Då springer vi mot team. Work with what we have. Mm. Det brukar hjälpa mig att tänka att på stenåldern så hade de bara pistoler. Ja.
Man får tänka som stenåldersmän. Ja. Jag har inga automatvapen, bara pistoler. Man får arbeta med vad man gör. Mhm. Bra att du kan vara så positiv. Ja. Fast det som var lite tråkigt för dem var att alla djur de jagade ner hade automatvapen. Så ja, så. Jo. Ja. Som mammuten. Alltså det berodde väl lite på vilket, björnen eller vad säger jag, våren, de gick ju bra. För de gick, men mammutarna, uff. De hade stationära, stationära pansarvagnar. Ja. Även kallade artilleries. De var ju som tanks med machine guns, så jävla snabbare. Jo, de fanns ju under stenåldern. Ja, precis som allt annat. Fanns. Oh ja. Fast man måste vara rik för en tank då, då är. Ja, där. Det tog ju lång tid att föda upp. Det var ju bara de ädla mammutarna som hade det. Ja. Har ni tillräckligt med vapen nu eller? Nej, en pistol har jag. Jag har ett gevär nu. Eller ett gevär, jag har en... Vad heter det? Johan, du kan få den här långa sniper liknande. Trevligt. Vad är du då? Här. Vänta. Här. 5 sekunder så. Efter jag kommit till dig. Här. Attack. Oj, du skott. Mosin, ja, ammo. Mosin. Jag tänkte att det hade varit väldigt värdelöst att se här om du inte kunde se. Det var liksom. Jag förstår. Någon mer? Nej. Okej. Okay. Carl, har du någon armor liggandes? Nej. Då drar vi. Resten Johan, hinner du göra något imorgon innan du åker? Sova. Tråkigt tidigt. Vi kanske kan ha en morgonstream. Ja. Efter att jag satt upp persiennen på mitt rum sov jag nästan alltid 12. Jag vaknade inte. Va? Vad sa du? Jag satt upp en persien på mitt rum och... Ja! Oj jävlar, det kommer. Så nu sov jag till typ 12 för jag vaknade inte av solljuset. Nej, men samma sak här. Fast jag har alltid haft persien. Åh, det kliar näsan helt plötsligt. Var är på väg, John? Jag är hit. Vart är hit? I stormen. Nej, i cirkeln. Som ett litet ställe här. Oj. Vad i helvete? Woohoo. En näs. Jag har aldrig hört någon nys så här. Är det trendigt? Ska vi röra oss eller? Ja. Ritual of low gravity. Tar man ingen fall damage då? Antar den inte. Akta bara så att du inte hoppar och sen är du 5 meter upp och sen dör. Man kan se hur lång tid det är kvar på den under våra namn. Ja, det är jag. Det är sant. Det passar ju bra med månlandningsvideo. Ja. Det var nog det de tänkte på. Yep. Att det ska passa med Johans månlandning. De är en av de tre tittarna. Ja.
Men det kommer ni eller? Vi måste, ja. Jag måste ha mer vapen. Och jag hittade, nu en shotgun, så nu är jag sett. Varför skrek du det eller? Jag vet inte. För att dela dem. Hoppas global man inte bestämmer sig för det nu, ska smyga på honom. Jag hittar någon så lik. Vad smakar? Va? Jag vet. Det är en skum kommentar. Okej, okay, hörni, nu måste vi komma på att ställa här. Vi måste ut till, så vi drar till drag på. Och håll koll upp mot bergen, gör jag i alla fall. För att om vi dör. Oink, vi är körda. Ritual of Ren Fast. Oh, det är någon här. Ska vi dra dit och kolla på dem. Ser ni? Ja, de kommer där uppe. Ska vi skjuta dem? Ja, det gör vi. Och de är här! De springer här! Bam! Vi tog... Nej, jag dog! Uppe, ovan, uppe, vänster, vänster! Ja. Vänster där! Upp, vänster! Ja, Nej! Vadå? Kolla streamen. Jaha, de där uppe, oj. Uppe vänster, jag trodde du menade upp lite vänster. Ja, de var typ bakom mig. De var bakom dig, exakt. Ja, men... det kunde gått bättre, men vi lyckades ganska bra. Alltså, varför blir bronsspets så ömma? För att det är ingen hud. Nej, men det blir liksom som en svullnad runt om. Ungefär som om det vore en infektion eller någonting. Oh, just det. Det är inget gift, är det? Jag tror inte det. Because then I understand your frustration. Ja, för det känns som att det borde vara någonting som irriterar för att... Skulle jag sticka mig på en nål skulle det inte bli närheten lika illa. Nej. Men om du hade... Om du lät nålen sitta kvar... Så... Bronsen kanske sitter kvar. Det gör den inte, tyvärr. Alltså den kröp in under huden. Bil här, ja det var Sputnik. Du måste inte tuta. Karl, skulle vi inte försöka typ överleva? Men kom då. Jag har inga vapen alls. Kan man komma till first person på något sätt? Okej, okay, nu har jag en pistol. V. Eller V. Ja, tack. Eller det här, ta pistolen. Tack. Vi sticker till bunkern här borta. Eller bilen. Ja, jag sitter här bakom dig. Ja. Yeah. Jag tror jag tog en bra thumbnail. Johan, vill du ha det här geväret? Oh, jag behöver gevär, Tack så mycket. Kom då hörni. Okej hörni, ska vi sticka till den där bunken där borta? Till den? Eller till den? Den där då.
Lilla, har du inga armor alls? Nope. Här, vänta, jag har två armor, så du kan få hälften. Det här. Tack. We better share or die. Som jag brukar säga. Är det mer armor? Oh yeah! Då har vi en MP här. Lilla, du hade ingenting, va? Nej, jag tog den. Här är right leg, det var den som du... Ah! Sen har vi 7 leg boost. Eller va? Ja, det var hoppskor. Holy shit, vad högt jag hoppar nu! Jag undrar om det finns några vapen i kyrkan. det brukar finnas väldigt bra vapen. Ja, du vet, man måste ju lämna av vapnen i, vad var det hette? Saken. Men lilla, kolla de här skorna! Hur högt jag kan hoppa! Alltså, kolla! Zoink! Det är ju kolla, sjukt. Kolla hur jag kan hoppa den. Aha, och shine! Ingenting, typ. Uh-huh. I'm a little boy. Hon är där nu här. Är det? What's up with the music? Jag har en boombox. Hörrni, kommer ni? Vart är det? Kommer ni? Ja, ska du till bilen eller? Nej, till Sörmen. Yeah. Holy shit! Carl! Får jag se dem? Var är de? Jag hade nästan precis kastat mig ner bakom buskarna. Var är de? Ja, jag är bort i bunkern. Jag försöker krypa upp mot dig, 18 sekunder kvar. 16. Var är de nu? Ja, de är här! De är där! Ja. Nej, oj shit, de är här! Nej, oj! Jag älskar nej. Att jag har spelat det här som ett skämt. De har prickat ut, man står och vinkar på honom för att man ska resa sig upp. Jaha! Och den här har som en mygga som flyger efter den. Ska vi... Liva ja. Eller ja, Johan var inte död. Jo, jo. Ja, okej. Ja. Jag springer in till sån. Kom ni? Men det finns ett till hus, jag lootade. Jag är färdig med lootandet nu. Nu är jag också. Men jag har ingenting. Så ingenting har jag. Jag har en pistol, det är allt jag har. Kan man boosta sin stamina på något sätt? Oxygen tank, tror jag. Det är en bil där borta, i öst. Okej.
längs den sydliga vägen runt det här stället. Jag har en machine gun och ett gevär om någon vill ha en. Vill någon ha en machine gun? Machine gun? Jag behöver någonting bara. Ja, då får du den här. Johan, jag har en Springfield om du vill ha. Ja, gärna. Trevligt. Jag droppar den här inne. Finns det någon snabbknapp för att äta mat? En T. Ja. Oj, jag råkade sätta ut den här marken. Här är en till Springfield. Jag tar den då. Ska vi hämta bilen? Den är ganska långt bort nu. Nej, jag vet var den stod. Ja, jag tänkte på bilen från förra gången. Jaha, va? Den är en annan del av världen. Jag glömde inte på en ny omgång. Men nu är jag fast i värsta det här. Johan, tycker jag ska ha en Mosin med 3x scope eller en MP40? Den har du här. Här? Var? Var? I min. Sputnik. Oj, han har skjutit emot mig. Jag tog en här. Någon har kommit in i huset hos mig. Jag trodde det bara var en gång. De springer mot Sputniks håll nu. Och den är knockade. Jag flankar. Kan någon komma åt Sputnik? Ja, jag är död. Hur långt är det kvar? Jag är död. Lille. Jag är död. Ja. Jag ser dem. Jag fick han en gång. Nej, sen vart jag sniplad. Från ett annat håll. Här uppe på muren också. Det är tre stycken, du kommer aldrig klara det där. Och nu dör jag. Jag tvivlar på att de kommer gå efter det. Jag tror det är bäst att försöka ta det. Ska jag ta bilen? Jag tar bilen. Ät. Okej, inte nu. Kör. Sen äter du. Fast du kommer undan dem. Men oj, hur tänkte du nu? Oj, nu hade du tur. Åh, då hade jag. Okej, kör. Kom igen, Bill. Ja, är de döda fjärilen och det är spectators? Nej, det är Karls kamera. Men vad fan? Kör.
Det kan andra spelare se att fjärilen flyger ut i dörren ifall han försöker kolla runt. De kan se. Nej, jag tror inte. Jo, man kan se det, alltså. Man kan se andra fjärilar. Jaha. Jag tror jag har sett många enemies på det sättet. Ja, det är ju bra. Det är ju värsta Terminator. Terminator menar du? Jag tänkte säga det, men sen tänkte jag nej. Nej. Men jag tänker, jo, självklart. Har Lelle sett Terminator? Jag är osäker om de hade en referens till Terminator. Eller om det var Terminator. Va? Ja. Vad snackar de om? Det var väldigt du vet länge inte sedan, om du såg komedi, den eller inte. Typ som en parodi till Terminator eller så. Oh, de är precis där åt de vänster. De kommer ut utanför. De är utanför. Ja. Är de här utanför? De här var precis åt höger nu. Framåt där, där nere. Ja, de är där nere. Just där nere. Till vänster tror jag de var alldeles nyss. Ja. Jag såg en utav dem. Ja, de är på taket, Taket vänster. Taket 60. Är du säker? Ja. Nej, inte 60. Jo, 60. Nu är de 60. 75. Ska du skjuta honom? Ja. Inte med det vapnet. Jag har ingen annan. Alla är 30, 60, 30, 40. Ta dem. Bra. Man, han har så sjukt mycket armor. Akta, akta. Vad är det för kaktus som kommer upp? Det är min gravsten. Jaha. Och den går sönder ibland. Ja, den går skit sönder. Det här är sista matchen jag vill köra. Det blir lite disrespectful. Sen tycker jag vi kan köra Ark. Mm. Jag ska stänga av efter det. Jaha. Men jag vill ju köra för din skull. Ja, min mamma jobbar imorgon så jag vet inte, jag ska bli tyst. Ja. Ah. Noob. Jag har ett gevär, en Springfield. Jag har en luftvaffe. Och en berätta. Yeah. De är bra. Och det är en bra kombo kanske. Kanske. Hoppas det. Okej, båda två. Om man är in på berättan skulle det nog funka helt okej. Ja, men jag vill pusha mycket den här matchen. Ja. Jag tycker vi drar till bunken åt 195. Jag börjar springa dit. Men det finns en bil, vi kan köra. Ja, jag hinner dit före du kommer. Hämta upp mig på vägen. Ja, det var en pistol här. Så nu har jag lite mer close-up weapons också. Aj, aj, aj. Oj, tror du skadade? Du körde på mig. Jag måste bara reloada. Vänta. Kan jag inte hålla i mitt vapen? Jag sitter här på flaken. Nej, kan man inte. Väldigt skumt. Nu kör vi! Okej, kan du snälla få ut oss från fältet? Jag sitter helt uppe där. Jag tänkte vänta på honom, men skit han. Skit han. Han är bara som en... Han är som ett husdjur. Fast ett husdjur lämnar man inte bara. Han är... Ja, han är... Du sitter piss öppet, eller? Ja. Det var liksom deluxe öppet.
Karl, är STG bra? Ja, den är väldigt bra. Trevligt, den såg bra ut. Och en gevär, jag vill ha den. Vad sa du? Jag vill ha gevären. Jag tar den. Här har vi massor med saker här. Head armor. Har vi mat? Och plate food. Där. Hade inte jag. Åh nej, Henry Knowledge kommer. Jag fick inte maten, kan någon droppa mat åt mig? Jag blev påkörd. Jag är lite skadad. Ja, här, jag hade inte så mycket, men där har du. Ja, jag vill bara ge dig när jag går upp bak. Okej, var ska vi sticka nu då, tycker ni? Heja kao. Glise. Ja, jag tror jag går bara. Heja kao. Ja, nu fixar den sig för... Jag satt på fel sida av flaket för dig ett tag där. Vänta, jag tar ammon här borta. Ja, det gör du. Jag skulle bara ta ammon. Jag kliver bara av. Jag kör Johan! Varför kan inte jag köra? Nej, men jag har best armor. Borde väl du vara den som... Ja, då borde du ställa dig. Ja, men Johan har nästan ingen armor alls. Om han dör så stannar ju hela skiten. Så är vi helt körda. Att jag tror de siktar på dig. Här var bumper road, ja det lär de göra. Vad ska vi köra ens? En glash. En glise, Johan. En glise, var ligger en glise? Åt höger. Den bunkern, Johan, ser du inte? Bunkern. Jaha, det är inte en glise. Jo, bunkern är en glise. Va? Ja, det var det tydligen. Holy shit, den här bilden var så sämst. De är just i den där skogen. Ja, vi kampar bunkern. Spräng ut nu. Mosina har vi här. Det är inte bunkern man kan låsa dörren efter så. Nej, det vandrar ihop. Bättre biljett. Ja, här var ju vi i ett annat game. Ja, det här, det är här med bil. Var kan de vara? De kommer upp här. Två bilar. Jaha, jag kollar åt fel håll. Jag tar machine gunnen. Och nu southeast också, de kommer upp här. Nej, de är precis i min range. Nej, han kommer upp på taket. Han är uppe på taket. Akta. Hej alla. Jag kan krypa in där eller så går jag ut och pushar. Pushar, hjälp Karl. Eller är Karl nere nu? Nej, nu. Karl är nere. Och akta det, de är där uppe tror jag. Jag spring. Stäng dörren. Klättra upp på taket? Nej. Med där. Vad svårt att spektera folk när de här trånga utrymmen. Jag förresten syns där. Står där. Du, håll koll på looten där uppe om det försvinner. Hur ska jag göra det? Du ser looten. Nej. Ah, okej, men jag ser att det är looter uppe på marken. Så om de tar någonting, då ser vi att de är där.
Ska jag sticka ut eller ska jag gå upp? Nej. Så vänta. Stormen. Vänta. Eller solen. Du har väl mat? Nej. Du är klarad. Jag tycker att jag borde dra upp. De borde nog sticka strax. Man hör dem jättetydligt. Man hör att de är bakom dig så att du lär inte vara säker. Och kolla, här är Sverige. Ja. Ställ dig i hörnet. Jag tror de är precis ovan dig. Nu kommer zonen. Ja, men då väntar du en extra sekund för de kommer börja springa. Sen ställer du dig upp på bunkern och tar dem bakom igen. Jag försöker klippa igenom väggen och kolla på dem. Kan du se dem? Nej, det var svårt. Jag tror att de har sprungit, du får gå upp mot dem. Ja, nu kör. Bra. Ta looten, gillar det, spring tillbaka. Spring tillbaka, ta min loot. Där vi... Vänster. Ta allting, allt. Vad spammar för? F. Ja, spammar. Spring. Akta. Jag föll längre än jag trodde. Håll dig på kanten av zonen sen. Kolla, scouta lite grann. Jag ser att det går helt okej än så länge. Klarar min i skolan, zonen. Jag hjälper syrgas mot det. Ja. Plus om man simmar snabbare tror jag av. Du är inte eller säker det på det. Eller kanske inte. Ja, det låter som att jag andas väldigt tungt i alla fall. Så jag antar att jag använder syrgasen. Så länge du inte håller på att dö, spar på maten. För att när du stannar och äter så tar ju det mer liv. Gör eller gå upp till campfire. Till vänster, till north. Fast då hinner jag inte, alltså syrgasen är nästan slut så jag måste in. Ja, men då kan du reviva oss. Kan du? Eller vad? Var tillräckligt mat. Fast jag kommer inte klara mig hela vägen upp dit. Jo. Men han har ju inte mitt hjärta, har han? Jo. Spring. Ja, vänta, så. Gå inte in i stormen. Spring bara upp. Jag försöker behålla mig på gränsen. Jag kollar åt vänster där. Jag kan springa in och skåda någon. Hur kör jag? F. Bra, Lelle. Här. Tack Lelle. Ja. Jag dog. Jag måste få upp sakerna. Spring bara. Nej, jag har ingenting. Men spring, skitsamma, spring. Alltså, han är bakom dig, Johan. Han jagade dig i cirklar runt elden. Oj, jag fick inte få upp någonting att skjuta med. Ja, god match hörni. Ja, jag måste stänga av nu. Men yes. du hinner inte göra något imorgon innan du åker. Eller? Nej, vi gäller åka typ 2. 2? Ja. Okej. Ska jag börja ringa innan 2 då? Ja, det blir bra. Då skickar jag ett sms till henne. Ja, trevligt. Jag skriver de åker på så försöker ringa in det. Johan, vill du spela något då? What's your förslag? Besiege, Rust. Jag vill skaffa Besiege. Kanske efter resan.
Ja, men det här är kanske slutet på den här streamen. Ska du sticka? Ja. Klockan är på 12. Bara 12 vet jag inte om man kan säga, men jag ska gå och kolla på film. Ja. Ja, men så du åker imorgon, men jag kanske hörs i Discord imorgon i alla fall. Mhm. Johan, vill du kolla på Full Metal Jacket? Ja, det gör vi. Det gör vi. Ja, men ja. Streamen, tack så mycket för att ni kollat. Och vi hörs nästa stream. Vilket inte är imorgon för att jag är bortrest. Och inte i helgen. Inte i helgen. Det lär ta tag nu tills nästa stream kommer. Bara för att så är det. Ja. Men innan jag slutar streamen så ska jag bara fixa thumbnailen på streamen. Varför inte? Ja. Hejdå. Hejdå lala. Varför inte? Ja men du, vi ser Full Metal Jacket. Ja, jag ska bara gå ner och hämta lite Pepsi. Ja, gör det. Vill du hänga med? Ja, varför inte? Ja, då sätter jag på mobil då. Då sätter jag på Discord på mobilen istället. Johan. Tjena. Hör du mig bra tydligt? Du är lite låg, men... ja, höjer dig. Sådär. Perfekt. Jag måste kissa först, jag kommer så. Yes. Den här lejan ska jag också fixa. Är du kvar, Carl? Så där. Oj, det här är komplicerat som bara den. Varför ska det vara så svårt?
Jag hör dig. Ja, vad vill du? Vad säger du? Hej. Tjena. Ska vi kolla på den där eller? Det ska vi, jag måste bara fixa den här. Stäng inte av streamen. Vad sa du? Stäng inte av streamen. Nej, jag skulle bara göra det här, men det här, bara det här var ju... Man finns mycket. Ja, tydligen. Om jag gör sådär. Försvann den nu. Jag tog 2 screenshots under tiden vi körde, men de försvann. Det är gone. Så jag gör så här. Resize 720 text no signal.
Yes, det var allt för den här streamen. Tack för att ni sett på den här streamen. Så hörs vi.